Idag ska vi titta lite på ekvationer som har komplexa tal som rötter. Och då så ska vi börja här. Och då är det ju så här, vi har ju lite samband tidigare som ni har gått igenom i matte 2c. Vi kan ju först titta på ett exempel där man löser en andra gradare, till exempel den här. X kvadrat minus 4z plus 29 är lika med 0. Då använder vi PQ-formen, så det är inga konstigheter där. Men då får vi istället roten ur minus 25. Och roten ur minus 25, det är plus minus 5i. Så då får vi rötterna 2 plus 5i och 2 minus 5i. Och vad man ser här då, det är alltid att vi får, de är alltid varandras konjugat, de här rötterna. Och så är det alltid. Sen hade ni samband i matte 2c mellan rötter och koefficienter, och de gäller ju även då för de här ekvationerna vi kollar på nu. Summan av lösningarna, så alltså z1 plus z2 är minus p. Alltså det är då koefficienten framför z med ombytt tecken. Så om vi tittar nu på våra lösningar, 2 plus 5i. Och 2 minus 5i, om vi lägger ihop dem då får vi 4. Och det stämmer ju med att vi får minus p, för p är ju minus 4 här. Om vi multiplicerar dem, a, då ska vi få q. Och multiplicerar vi 2 plus 5i gånger 2 minus 5i, då får vi konjugatregeln. Då får vi 2 kvadrat minus 25i i kvadrat, men 25 minus 25i i kvadrat, det är 25, så då får vi 29. Och sen kan vi faktorisera som förut också. Om vi vet att den här ekvationen har rötterna, om den här ekvationen z kvadrat plus p z plus q lika med 0 har rötterna z1 och z2, då måste z minus z1 gånger z minus z2 vara 0. Och det kan vi titta på den här då. Här är det också det här sambandet jag pratade om med att rötterna gånger varandra kommer att bli q. Och här visar just det. Så här då kan man ju faktorisera de här. Då ska vi se. Vi ska bestämma en andra grads ekvation z kvadrat plus pz plus q lika med 0 med rötterna 5i och minus 5i. Ja, då vet vi att då kan vi använda den här faktorsatsen. Så att den ena roten blir z minus 5i och den andra faktorn blir z minus minus 5i, alltså z plus 5i lika med 0. Och om vi då använder konjugatregeln här, då får vi att z kvadrat minus 25 är lika med 0. Om vi har rötterna 1 plus 3i och 1 minus 3i, ja, då kan vi göra så här att vi får den här ekvationen genom att ta z minus den första roten, alltså z minus 1 minus 3i gånger z minus 1 plus 3i. Och då tar vi konjugatregeln här, då får vi z minus 1 i kvadrat minus 3i i kvadrat. Och sen utvecklar vi det här, då får vi ekvationen z kvadrat minus 2z plus 10 lika med 0. Då ska vi gå, just jag tänkte jag ska titta på något exempel också ifrån boken. Då har vi det här, vi ska visa att z lika med 5 minus 2i är en lösning till ekvationen z kvadrat plus 10z plus 29 lika med 0. Man kan göra det här på lite olika sätt. Ett sätt, det är ju då att man vet att z 5 plus 2i också är en lösning. Och sen om man multiplicerar ihop dem då får man det här. Men man kan ju också sätta in z lika med 5 minus 2i. Och då sätter vi in det här i den här ekvationen. Då får vi 5 minus 2i i kvadrat minus 10 gånger 5 minus 2i plus 29. Och då får vi 5 i upphöjt till 2, 25 minus 2 gånger 5 gånger 2. Då får vi
totalt och sen får vi plus 2i i kvadrat. Så sen får vi minus 50 här och sen får vi plus 4i plus 29. Och då får vi 25 minus 20i och här får vi minus 4i kvadrat minus 50 plus 4i plus 29. Och då det här kommer att bli plus det här kommer att bli nej nu skriver jag det ska vara ett plustecken där. Det här kommer att bli minus 4. Så att då har vi här då 25 minus 4 plus 29 minus 50. Och sen har vi minus 20 i. Sen har vi nej, minus, det här ska det stå plus 20i. Där har jag skrivit fel, ser jag. Det var ju lite klantigt. Då har jag minus 20i, här har jag plus 20i, då försvinner i-erna. Och då ser jag, okej, 21 plus 29, det är 50, minus 50, minus 20i, plus 20i. Ja, det blir 0. Alltså är det en lösning. Då har vi visat det. Då ska vi se. Och sen på bestäm den andra roten. Och den andra roten är z 5 plus 2i. Men jag undrar om inte det ändå var lättare om jag skulle ha använt faktorsatsen och multiplicerar de här två kommer dit. Kanske. Det funkar också som lösning. Vi ska se då. Vi kollar på en uppgift på den här avsnittet. Vi ska bestämma en andraradsekvation som har en rot z minus z lika med 4 minus i. Ja, men om en rot är det, då måste den andra roten vara 4 plus 3i. Och då kan man använda faktorsatsen för att få fram andragradsekvationen eller kan man använda sambandet mellan rötter och koefficienter. Ja, vi vet att z1 gånger z2 det är lika med q. Så om vi har 4 minus 3i gånger 4 plus 3i. Ja, då har vi konjugatregeln. Då får vi 4 kvadrat, 4 gånger 4 är 16, minus 3i gånger 3i. Då får vi minus 9i kvadrat och då får vi 25. Då vet vi att q är 25. Sen p, det var ju p, minus p var summan av de här två. Och lägger vi ihop de här två, då får vi 8. Så p måste vara minus 8. Z plus p, z plus q, lika med 0. Z kvadrat minus 8, z plus 25, lika med 0. Så det här blir alltså våran andra gradare med den här roten. Man kan göra en snabb koll om man vill. Ja, om vi kollar på den här då. Z kvadrat minus 8 z plus 25 lika med 0. Då så ser vi ju att z är 4 plus minus roten nu 4 i kvadrat. Minus 25 och då får vi 4. Plus minus 16 minus 25 det är roten minus 9. Och då är det 4 plus minus 3i. Och det var ju då våra rötter då. Så att det stämmer. OK. Då ska vi titta på polynomekvationer. Och då ska vi då algebrans fundamentalsats.
Och då står det så här. Varje polynom har minst ett komplext nollställe. Och den här är Gauss då som har den. Men den här kan man använda med någonting som kallas för komplex analys. Där man, när man håller på med derivata och det integraler och sånt av komplexa tal. Lika som när ni har gjort det tidigare med reella tal. Då ska vi se. Vi ska kolla lite på de här ekvationerna. Då ska vi titta på den här ekvationen. Z kvadrat är lika med i. Ni kommer att få två lösningar. Och vad är då de här lösningarna? Ja, det vi gör då är att skriva om till potensform eller exponentialform. Exponentialform. Man kan också säga polär form. I boken då skriver de allting i polär form med kos och sin. Men jag tycker det är dumt. Jag tycker det är mycket bättre att skriva i det exponentialform. Om z i exponentialform är r gånger i v, då kommer z kvadrat att bli r kvadrat plus e uppbyggt till 2iv. För vi kvadrerar då både r och e uppbyggt i v. I har argumentet pi halva och absolutbeloppet 1. Alltså kan vi skriva i talet i som e uppbyggt till pi e uppbyggt till i gånger pi halva. Då sätter vi de här lika med varandra. Nu ska vi se här. Libra har ställt till lite de här mina dokument med, så det hoppar lite åt alla håll. Men då är r i kvadrat gånger e uppbyggt till 2i, vi lekar med 1, e uppbyggt till i, pi halva. Men om talen är lika då måste absolutbeloppen vara lika och argumenten vara lika. Och då så absolutbeloppen är lika, okej. Men det betyder ju att r måste vara, vi ser nu här, r måste vara 1. Eftersom r i kvadrat e uppbyggt till 2iv ska vara 1 gånger e uppbyggt till i pi halva. Då tittar jag på argumenten måste vara lika. Jag har 2v här. På den här sidan har jag 2v blir då lika med pi halva plus 1 gånger 2pi. Sen delar jag på 2. Då får jag v är pi fjärdedelar plus 1 gånger pi. Och n är 0, 1, 2 och så vidare. Om n är större än 0. Förlåt, om r är större än... Jaha, nu ska vi se. Just det. R är ju 1 då. Men vi ska bara ha två lösningar. För vi hade ju z kvadrat. Då väljer vi n som 0. Då får vi vinkeln pi fjärdedelar. Sen väljer vi vinkeln när n är 1. Då får vi pi fjärdedelar plus pi. Då får vi 5 pi fjärdedelar. Och då så ska vi skriva om det här sen till rektangulär form. Den första lösningen blir 1 gånger e uppbyggt till i pi fjärdedelar. Det blir cos pi fjärdedelar plus i sinus pi fjärdedelar. Och det här roten 2 genom 2 plus i gånger roten 2 genom 2. Eller kan man också skriva 1 delat på roten 2 plus i gånger 1 genom roten 2. Nästa lösning, då lägger vi på pi, då får vi pi fjärdedelar plus pi. Då får vi 5 pi fjärdedelar så vi får 1 gånger e uppbyggt till i pi 5 pi fjärdedelar. Då får vi cos 5 pi fjärdedelar plus i sinus 5 pi fjärdedelar. Och det var ju det här när vi har 5 pi fjärdedelar. Då kommer vi ha samma värde som pi fjärdedelar men ombytt tecken. Så då kommer de här ha skilda tecken. Och då så kommer vi då att få, vi ser här då att vi får, de är alltså z2 är minus z1.
Och de här kommer, som jag sa förut, och de här lösningarna kommer i konjugat, men det gör de bara när vi har reella koefficienter. Alltså i det här fallet, nu till exempel om vi har z kvadrat minus 4z plus 29 lika med 0, då har vi reella koefficienter, då kommer de här bli varandras konjugat. Men har vi en ekvation där vi har, som i det här fallet, lika med i, då kommer inte det att stämma. Men ni ser att de här lösningarna är plus minus varandra. Och det var ju som vi har gjort förut när vi hade x kvadrat lika med 1. Då fick vi att x var plus minus roten ur 1. Och nu har vi samma sak. Så vi har alltså plus minus roten ur i. Men vi har roten ur i, det är plus minus roten ur 2 genom 2 plus i roten ur 2 genom 2. Då ska vi se. Ska vi titta på lite fler roliga exempel. Då ska vi lösa ekvationen z upphöjt till 3 är lika med 8. Då skriver vi om z upphöjt till 3. Z är gånger iv. Då får vi r upphöjt till 3 plus e upphöjt till 3 iv. Talet 8, det kan vi skriva som 8 gånger e upphöjt till 0 i. För att e upphöjt till 0 är ju 1. Då så får vi ekvationen i polär form. Då får vi r upphöjt till 3 e upphöjt till iv är lika med 8 e upphöjt till 0 i. Och då måste r upphöjt till 3 vara 8. Och då blir r 2 eftersom r är större än 0. Det är ju ett avstånd. Alltså ifrån origo till talet. 3v måste vara 0 plus n gånger 2pi. Det n är 0, 1. Eftersom den här hade ju argumentet 0. 8 har ju argumentet 0, för det är ju ett reellt tal. Och då delar vi på 3. Då får vi att v är n gånger 2pi tredjedelar. Jaha, här ska det stå att det också kan vara 2. Jag tänkte väl att det var något som inte stämde där. Z1, då blir det e upphöjt till e, förlåt, 2 gånger e upphöjt till 0 i, vilket är 2. Det är dumt, det inte går att redigera. Nu skriver jag fel där. Det ska ju stå 2 där, jag förstår inte varför jag gjorde så. Sen sätter jag in n 1, då får jag 2 pi tredjedelar, då blir det 2e upphöjt till i 2 tredjedelar. Sen blir det 2 gånger e upphöjt till i 4 pi tredjedelar. Ska jag skriva om till rektangulär form, då så får jag den första lösningen blir 2, och det är den här som vi har känt till sen förut. Att tar jag tredje roten 8, då får jag 2. Men jag har tre lösningar, då får jag z2 är 2 gånger cos pi 2 pi tredjedelar plus i sinus 2 pi tredjedelar. Och det här, cosinus 2 pi tredjedelar, det är cosinus. Ja, den här har ni i formelsamlingen, cosinus 2 pi tredjedelar, det är minus en halv. I sinus 2 pi tredjedelar, det är 1 rot under 3 genom 2. Och det här blir ju minus 1 plus i rot under 3. Sen tar vi z3, då har vi 2 cosinus 4 pi genom 3 plus i sinus 4 pi genom 3. Då får vi minus en halv. De här är ju båda negativa. Minus en halv minus i gånger rot under 3 genom 2. Alltså minus i minus rot under 3 gånger i. Då ska vi lösa de här ekvationerna och bestämma populär form. Så då behöver vi skriva om. Z kvadrat är lika med 1 minus i roten ur 3 genom 2. Då behöver vi göra om. Vi behöver skriva det här talet i exponentialform eller potensform. Okej, det här talet, det ligger här där jag markerar ut. Och då måste vi ta reda på argumentet. Och vi är fjärde kvadranten. Och då kommer vi att få, ska vi se. Vi tar arktangens. Om vi tar de här talen delat på varandra. Roten ur 3 genom 2 delat på en halv. Då kommer vi få roten ur 3. Då tar vi arktangens roten ur 3. Då får vi
pi tredjedelar. Men vi var i fjärde kvadranten, så då måste vi ta 2 pi minus pi tredjedelar. Alltså 5 pi tredjedelar. Beloppet på det här talet är 1. Och då så skriver vi zeta. Zeta kvadrat, ja det är ju r kvadrat plus 2iv. Och det här ska ju vara lika med 1 gånger e upphöjt till 5 pi tredjedelars i. För det var ju argumentet. Då måste r kvadrat vara 1. Och sen måste 2v vara 5 pi tredjedelar plus n gånger 2pi. Och då får vi att v är 5 pi sjättedelar plus n gånger pi. Och n kan vara 0 och 1 eftersom man har andra rasekvation. Då räknar vi upp rötterna. Den första roten är när vi har 5 pi sjättedelar. Då får vi cos 5 pi sjättedelar plus i sinus 5 pi sjättedelar minus roten 3 genom 2 plus i halva. Sen tar vi nästa, då är n lika med 1, då får vi 5 pi sjättedelar plus pi. Då är vi uppe i 11 pi sjättedelar. Och då räknar vi ut det, då får vi roten ur 3 genom 2 minus i halva. Så det blir mina rötter. Och jag tänkte att jag sätter stopp där, så kan vi titta på lite fler lektioner på... Vi kan kolla på lite fler exempel...